Välkommen till Viskoskolan här i Karlstad och Livet värt att leva. Och den tredje delen i den här programserien vi har gjort på temat tro, hopp och kärlek. Programledare är Jakob Rubensson. Varmt välkommen hit. Hej! Dagens program handlar om kärlek. Till de som står oss nära och till det som gör livet värt att leva. Och idag så träffar vi Malte Hallqvist, Stella Bros och Olof Wretling. Och så har Sören Dahle, vi pratat med Karin Pettersson som är kulturchef på Aftonbladet om när kärleken väger allt för lätt. Men jag tänkte att vi skulle börja med något som gör livet värt att leva för mig. Annika Törnqvist ska sjunga en melodi som där musiken är skriven av Bill Evans och texten av Beppe Wolgers, Monikas vals. Tack så mycket, Annika. När Helena och Malte Hallqvists dotter Victoria föddes för 30 år sedan, då visade det sig ganska snabbt att Victoria inte utvecklade sig som andra barn. Välkommen hit, Malte. Tack. Berätta om Victoria. Victoria är en tjej som i år fyller hon 29. Hon bor själv fast har assistenter dygnet runt. Vad ska man säga? Hon har inget språk, men hon har ljud för sig och är väldigt tydlig kroppsligt, så man kan ganska lätt förstå
hur hon mår, om hon är arg eller ledsen eller glad eller har ont. Däremot var hon har ont kan vara svårt att veta ibland eftersom hon inte kan kommunicera det. Mm. Hon äter den mesta skärm nu för tiden. Men hon har en liten pegg som är tanklock här. Mm. Där hon får en sån näring då. Dagar hon inte äter som hon ska. Mm. Vad betyder Victoria för dig? Oh. Vad betyder ett barn för en far? Ja, hon betyder ju massor förstås. Speciellt, hon var vårt första barn. Och i och med att hon då är handikappad så blev det något väldigt annorlunda när de andra barnen kom och lärde sig att gå själva, äta själva, hoppa i bilen själva. Så Victoria har väl nästan alltid varit min lilla tjej, fast hon är störst. Hon är stora syster, men hon är lilla syster. Mm. Den här kärleken som du känner. Ja. Jag funderar på var den kommer ifrån. Var liksom, för det är ju starka känslor, eller hur? Man har till sina barn. Ja, såklart. Kommer den från dig och Helena? Eller liksom, hur uppstår den? Jag blir jättesugen på att ställa en motfråga här. Mm. Kör på. Ja, men vart kommer din kärlek ifrån när det gäller barn? Det är ju någonstans inbyggt i föräldrarrollen, känner jag. Mm. Att redan från första stund så är det någonting som jag och min fru har via kärlek lyckats skapa som någon slags avbild av oss. Jag och Annika satt och pratade om detta innan, att när man får sina barn, det är det absolut vackraste. Det finns ju inget vackrare barn. Och sen tittar man tillbaka några år senare så så vacker var man inte. Men jag tänker så här att det här programmet handlar ju om kärlek. Ja. Och vi är ganska dåliga på, eller jag är i alla fall jättedålig på att prata om kärlek. Men jag tänker att det är att kärlek, en liten definition skulle kunna vara att det är någon slags blandning av lycka över stolthet. Mm. Och så blandat med fysisk attraktion, så det är ju svårt att förklara den, men det här du säger, att man tycker att de är, någonting är vackert. Ja. Det finns det, men det, jag tror att man känner en samhörighet och sen är man liksom lyckligt stolt för det. Jag vet inte, Sören, vad tänker du? Vad tycker du kärlek är? Nej, jag håller med och jag tycker det är intressant för att vår äldsta son är 23 år och jag skulle aldrig uttrycka mig eftersom vi är så dåliga på att säga att vi älskar våra barn. Alltså det som är väldigt närmast oss egentligen, det som betyder mest för oss, det säger vi inte. Det slår mig, men därför är det så fint. Men menar, säger du inte till din son att du älskar honom? Nej, det är inte, nej jag gör inte det. Tyvärr, ska jag säga. Men alltså, jag tänker det och känner det, och han känner det nog också. Men jag har inte verbaliserat det. Men det kan jag känna igen, ursäkta. Men, och det är lättare till mina döttrar på något vis. Till Victoria säger man det. Men ibland så kan jag välja att inte säga det till min son för att han skulle tycka att det blir obekvämt. Precis. Nästan så att kanske jag måste säga att jag älskar pappa och så kanske han inte gör det. Det är jobbigt. Kanske tycker jag att jag är helt okej, men han kan inte, skulle vilja säga så. Men Sören, jag håller ju med dig. Men när min son fyllde 21 år så skulle jag hålla tal och så hade jag skrivit ett jättesnyggt tal. Och då skulle jag säga, det är tre, jag vill bara prata om tre ord. Det första är lycka, som vi har när vi åker skidor tillsammans. Det andra är stolthet över vilken fin man du har blivit. Och det tredje är, och så började jag gråta. Och så kunde jag inte säga kärlek. Liksom, det är ju, så vi, men det var det tredje. Ja, det var det tredje. Det blev det liksom. Han förstod och kom och kramade, så, som vi också gör alldeles för sällan. Ja. Hur ofta har du tänkt så här, det vore skönt om Victoria var ett friskt barn? Aldrig, faktiskt. Det var nog för att det var vårt första barn. Och då blir det normala. Och så min bror fick ett handikappat barn ungefär ett år innan. Jag tänkte att det är ju inte alls säkert att det går bra hela tiden. Vi var ju många i mitt gäng då som fick barn. Och man tog det nästan för givet att det skulle bli, att det skulle gå bra. Så det fanns nog med i bakhuvudet redan från början att det var inte så säkert. Och redan när Victoria kom ut så hade hon ett väldigt annorlunda utseende. Så att jag förstod nog, kanske inte medvetet men undermedvetet, att det här är något som är knas, det tror jag. Mm. Fick du svar på din fråga? Ja, säkert. Du, vad gör ni när ni träffas? En del säger att kärlek är inte något som är, utan det är något man gör. Hur gör ni kärlek? Hur vi gör kärlek? Eller vad gör ni? Ja, vi ser ju Victoria en gång i veckan.
Och det är fredagar som det är idag. Och då åker vi dit och fikar och då är det alltid kladdkaka och grädde. Hon är autistisk och min fru säger att jag också mår bra av att det är samma mat. Eller samma fika. ja, det ska vi grädde med i varje fall. För att just nu är det ju semmelsäsong. Så nu är det semler. Men snart blir det kladdkaka och grädde igen. Vilket känns skönt. Och Victoria är ju väldigt speciell för hon är ju väldigt autistisk. Så hon gillar ju inte ögonkontakt. Och tycker inte om när man tar i henne. Så hon är ju i sitt. Men det händer ju att hon kliver ur sitt skal. Och jag får hålla henne i handen. Och hon tittar mig länge, länge i ögonen. Och då händer det något. Och då, ja, hon öppnar dörrarna till sitt inre på något vis. Där kommunicerar vi ordlöst. Mm. Jag blir så rörd när du berättar om den här relationen. Mm. Jag måste fråga, liksom, hur har det påverkat dig att Victoria inte är som andra barn? Ja, jag har funderat rätt så mycket på det själv. Och det är ju självklart att det har påverkat mig. Mm. Jag är inte riktigt säker på hur. Men jag tror jag är mer ödmjuk inför att vi är rätt så olika, vi människor. Det vill jag inbilla mig i varje fall, att min resor mot olikheter är större än om jag inte hade haft henne. Jag har en kompis som har ett barn med Down syndrom, mm, som är 25-30 års ålder någonstans. Och han säger ju att de flesta sådana barn idag aborteras, alltså de får inte födas. Nej. Och han har pratat med mig om hur mycket det här barnet har betytt för honom. Mm. Men att han också förstår att man aborterar eftersom det inte liksom, det är ett annat barn än de val vi har. Jag tror det är en jättefarlig väg det där. Min syn på handikappade barn är att det är änglar utsända från Gud med ett budskap. Att glöm inte bort att ta hand om varandra. Mm. För det är så supertydligt på för Victoria. Ibland så kan jag känna att vi tar varandra för givna. Man kanske glömmer bort att säga att man älskar sin son. För att man vet det. I det där att ta varandra för givet så kan kärleken gå förlorad, tror jag. Ja, men jag tänker också att de gånger man får ta hand om det känns ju också som en gåva. Ja. Jag tycker att få hjälpa är ju nästan... Och att den då som säger hej, kan du hjälpa mig? Det är ju en slags gåva. För då har jag fått hjälpa till som jag mår bra. Min kompis brukar ju säga att han är en helt annan människa tack vare det här barnet. Mm. Alltså att det har lärt honom och att precis som du säger att det finns någonting att lära. Och det här handlar ju om människosyn ytterst. Ja. Ja, men dels det som jag var inne på att det verkligen blir så tydligt att vi får inte glömma bort att ta hand om varandra. För då, jag tror det är kört för oss som människor. Och sen är det också inbyggt i det du sa. Och det finns väl forskning på det, så inte jag sitter här bara och babblar, men den enda riktiga sanningen, eller glädjen ska jag säga, är att hjälpa någon annan. Mm. Den är egentligen den enda sanna glädjen som uppstår och då blir det gött sväng i det. Du och jag delar ju kärleken till musik som jag var inne på i början här. Men om du får tänka själv, vad gör livet värt att leva för dig? Vad är det som är viktigt i ditt liv? Förutom Victoria och dina andra barn. Ja, men det är relationer. Men då får det bli utanför familjen då. Men det är det händer tycker jag. Det är det man blir till som människa också. I mötet med andra människor. Så jag... Nej, de... Det är motsägelsefullt, för jag mår ju väldigt bra när jag själv också. När jag tänker efter. Ja. Men livet värt att leva, relationer med andra människor och vald ensamhet i en bra kombo. Då mår jag bra. Tack så mycket för att du kom hit, Malte. Tack. Sören, nu ska det handla om en alldeles speciell kärleksrelation. Du har pratat med Karin. Ja, Karin Pettersson som är kulturchef på Aftonbladet. Som har skrivit det jag tycker är den bästa krönikan om corona under hela det här året. En fantastiskt intressant krönika men också extremt välskriven. Hon kunde tyvärr inte vara här idag så att jag ringde och pratade med henne igår faktiskt. Och vi spelade in ett samtal som vi nu ska få titta på. Problemet är att han bor i Tyskland. Berätta. Ja, problemet är att han bor i Tyskland och jag skrev en text om det här coronaåret utifrån ett väldigt saknad och längtan och kärlek eftersom jag har en partner som bor i
ett annat land. Och vi har haft väldigt, väldigt svårt att träffas det här året. Och det var också speciellt på det sättet att vi egentligen skulle försöka starta vårt gemensamma liv ordentligt det här året. Så det blev stopp i det. Och det blev ett väldigt speciellt år på det sättet också. Men ni hittade sätt att komma undan? Ni kunde ses typ 24 timmar i månaden eller något sånt här? Ja, vi lyckades. Jag var lite orolig när jag skrev den här texten. Den var svår att skriva för att jag var nervös, kan man väl säga, för vilka reaktioner vi skulle få. Eftersom det har varit en tid av... jag tror många har känt att man inte vetat liksom vad har varit okej att göra, vad går gränsen, vad är tillåtet, vad är förbjudet. Och såklart är man angelägen om att försöka ta hand om varandra och vara så försiktig som möjligt. Men vi lyckades hitta ett sätt när alla gränser stängde, eller gränsen mellan Sverige och Danmark stängde, så kom vi på att det fanns en lucka i det tyska regelverket som gjorde att om han var borta mindre än 48 timmar från Tyskland, så behövde han inte sen sitta i karantän när han kom tillbaka. Då gick det fortfarande färjor mellan Tyskland och Trelleborg. Så vi kunde ses 24 timmar i Skåne. Och då skrev jag den här texten att för mig var det en nödvändig resa att göra den tågresan ner till Trelleborg. Och det var jag faktiskt lite nervös för jag visste inte hur folk skulle ta emot det. För det är ju inte... Är det livsnödvändigt att träffa sin kärlek eller inte? För mig kändes det så och så. Men sen ska jag säga att de reaktioner jag fick var enbart nästan förstående och positiva. Alltså vilka lärdomar har du fått med dig mer under det här året, skulle du säga? Nej, jag tycker att det har varit ett svårt år. Jag har brottats med den här sorgen och smärtan över att vara separerad då från min kärlek. Och jag tror jag, liksom många andra, har varit mycket rädsla. Och jag tycker också att jag har märkt det. Jag känner igen liksom när man hör i debatten, är väldigt uppjagad, ibland väldigt hård ton och liksom starka fördömanden av människor och olika beteenden, som på ett sätt är begripligt, men jag tror också att det bottnar mycket i en rädsla och en skräck inför döden och inför det okända och som har varit svår att hantera och som vi inte riktigt, tycker jag, gemensamt har. Vi har inte riktigt kanske haft sätt att tala om det med varandra på något bra sätt att prata om det på. Och jag tycker du slutar din text så fint. Du skriver så här, och nu citerar jag: "Liv är trots allt något mer och annat än frånvaron av död." Under det här året så har det varit den här rädslan för döden som har varit så närvarande. Och jag har själv varit väldigt orolig för mina föräldrar till exempel, som är gamla och i riskgrupp. Jag har varit väldigt liksom mån om att skydda dem på olika sätt. Men samtidigt så... Och det har varit sånt fokus på det, liksom rädsla för döden. Och samtidigt är det då så himla mycket annat som har liksom försvunnit. Eller som har inte fått utrymme då i detta fokus på döden. Och jag tänker på den här... Min rädsla som jag kände att skriva den här texten överhuvudtaget. Liksom, är det okej att vara ledsen för att jag inte får träffa den jag älskar? Kan jag uttrycka det, eller uppfattas det som hånfullt eller förminskande mot just den här rädslan kring döden? Men jag tycker att de sakerna, jag landade ändå i att jag tycker att de sakerna måste få finnas parallellt. Självklart liksom den här respekten för sjukdomen, men vi måste också bejaka det andra som är... att vara människa, som ju är kärleken till varandra och glädjen och hoppet och allt det här. Och att texten är så spridd och så uppskattad tror jag är tecken på att du faktiskt har träffat rätt. Alltså, när man är som mest personlig så blir man också ofta som mest allmängiltig, så att säga. Så jag tror det är många som känner igen det här resonemanget. Ja, jag fick väldigt många liksom historier och berättelser. Jag tror från människor då som kände att de inte hade riktigt någon annan att skicka de här till, för att man är rädd för just att bli dömd eller liksom anses vara känslokall om man uttrycker
de här sorgerna. Men det var mycket berättelser just om människor som var ifrån varandra. Också mor och farföräldrar längtar efter barnbarn. De här liksom små och stora den efter livet. Så det var väldigt, jag blev väldigt rörd och berörd av det gensvaret. Det var väldigt fint. Tack säger vi till dig Karin Pettersson. Jätteintressant och tack för en väldigt bra text. Karin Pettersson, kulturchef på Aftonbladet. Välkomna till Livet värt att leva, säger jag till Stella Bros som är museichef på Alma Löv museet i Östra Hemtvik. Olof Wretling som är skådespelare och regissör med mera. Jag tänker hörni att det här programmet handlar om kärlek. Och så funderade jag innan så här, varför för mig är det så att när jag funderar över och tänker på kultur så finns kärlek där precis bredvid, men det var lite svårt att förklara för mig själv då varför kärlek och kultur. Och så tänkte jag att, och det här är en teori då som ni får svara på, men jag tänker att för mig känns det som att konstnärer och skådespelare och kulturarbetare så är kärleken ett verktyg, en plattform för liksom leveransen. Att ni kanske använder kärlek mer än vad man gör i andra yrken. Kan det stämma? Så när ni gäller i det? Olof? Ja, alltså så här, en del av mig vill sticka emellan när du lägger upp det så där. För då vill jag ju någonstans säga att jag tror att vi ganska ofta stöter på i vår vardag där man går därifrån och så säger man kanske till den man har upplevt situationen och möter med andra och säger så här, tänkte du på vad hon måste älska sitt jobb som lärare? Mm. Eller wow, vilken hantverkare, han älskade verkligen sitt jobb. Så det håller jag inte med om, att kulturarbetare skulle bära på någon magisk liksom. Mm. Men jag tror kanske att det är i och med att våra verk eller det vi gör är så offentliga så blir det så tydligt när man inte älskar det man håller på med. Men på tal om det här med kärlek och att tycka mycket om det man arbetar med, det är också, eller tycker jag, det finns en problematik i det också. Ibland kan jag önska att jag tyckte mindre om det jag gör. Alltså faktiskt, för att det blir också om man tänker eller som man själv blir, att man kan bli så extremt liksom besatt av sitt arbete och gå upp i det så totalt att alla de här andra sakerna runt omkring som man egentligen tycker är viktigare, som relationer eller familj och sådär, att det kan hamna åt sidan för att man går upp i sitt arbete så mycket. Och det är ju för att man älskar det man gör så mycket. Men det har ju också ett pris. Så att ibland vissa perioder när tvivlet kommer så kan jag tänka att jag kanske skulle ha ett jobb jag tyckte mindre om så att jag kunde avsluta. Man har ju bara, det tror jag också att jag insett under pandemin, att nej, jag har inte obegränsat med energi, jag har inte obegränsat med tid. Man måste göra val, och varje val man gör, att man väljer, att vi väljer att sitta här just nu, gör att vi väljer bort något annat. Mm. Alltså att man hela tiden, och det tror jag att jag som är en sån ja-sägare till så mycket, att jag kommer bli mer nej-sägare. Søren Kierkegaard, den danske filosofen, hade ju en tanke om att vi alla har två sätt att kommunicera. Det ena är orden vi säger, men det andra, den som är mycket mer starkare, det är det han kallar för den indirekta meddelelsen. Alltså det som inte går att ta på, men det vi ändå känner att här är det någonting som vibrerar. Och det är det man hela tiden måste vara autentisk emot. Och det är väl på något sätt en kärlek till det man tror på, det man brinner för. Och det där kan man liksom, det är väldigt viktigt att man inte frångår det, för att man tror att folk vill att jag ska göra det här istället. Så på det sättet så är ju att vara autentisk mot dig själv och mot ditt budskap, det och att ha kärlek till ditt eget budskap, det är jätteviktigt skulle jag säga. Ja, det får mig associera till liksom, jag har en idrottsbakgrund som höjdhoppare. Där brukar man någonstans, om man till exempel pratar om ett höjdhopp, så handlar det någonstans om att få en träff i upphoppet och sådär. Och får du en perfekt träff och ribban är på ett nytt rekordhöjd liksom, och det är SM-final och klarar jag det här nu så vinner jag SM i min åldersgrupp. Och jag fick göra det några gånger. Jag har fått uppleva en träff i kroppen. Och om man pratar om en idrottsprestation så är det ju att vara här och nu. Att ha lagt upp träningen, kosten, sömnen. Varit skadefri under en längre tid. Och det för mig är väldigt lätt att applicera på att göra teater och att vara rolig på en scen. För jag också senare i livet
vågat mig upp på en scen ganska sent i livet och med en manus och en rolig figur och ställa sig där och helt plötsligt få andra människor att skratta. Och när man lyckas med det och det är massa människor i publiken, då kan man också få en träff. Mm. Och det känner man i hela kroppen. Mm. Och den där träffen kanske också är kärlek. Mm. För det innebär, det är inte bara en själv. Det är inte bara, det är ju något vi upplever, det är ett möte med en annan människa och det är möte med, ja alltså det, då upphör jaget, om jag var en super tillåter mig själv, att då upphör du och jag, utan vi upplever det här tillsammans. Det är inte viktigt sådär, och då får man den där träffen. Och det har man, och det kanske också kan vara kärlek. Och har man någon gång fått uppleva det, då vill man uppleva det igen och igen och igen. Man, det är en tydlig punkt att sträva efter. Mm. Och då tänker jag att, och det som jag har lärt mig av det här lilla samtalet, det är ju att det där kan vi nog alla känna. Lite oberoende på vad vi jobbar. Det blir som du säger kanske lite tydligare i de kreativa yrkena eller i omhändertagandet inom vård och sådär, vet jag också. Alltså, har man ju också de här starka känslorna. Men egentligen kanske det är när man har ritat ett fint hus eller, och det står färdigt, så får man också den där starka känslan. Ja, men jag har sådär, jag har pratat med liksom folk som, eller när man har haft samtal med människor som jobbar till exempel inom vården, så får ju de en jätteträff av att kunna hjälpa andra. Och det är det jag menar, det är också en träff. Eller att du går ut där från den där högstadieklassen och så har du haft en, jag är sådär lärarbarn liksom, sådär. Och, du vet, du kommer ut där från klassrummet och så har du lyckats få den där nian. De började som sjuor och då var det sjövilt. Så går du ut där i nian och så bara, jag fick dem att sitta. Det tror jag är en jäkla träff alltså. Mm. Mm. Har du funderat, har den här, alltså så här, jag bara tänker på, kan, vi har ju som sagt pratat om pandemin året, att det ger mer tid. Och, men du också nämnde det här att man kan också känna att det har lett till att tydligare val för framtiden. Har ni liksom känt någon gång att man har omvärderat någonting? Under det här senaste... Ja, men liksom att det är eftertanke, alltså liksom det här att man har omvärderat saker och ting. Mm. Ja. Alltså någonting, eller omvärderat kanske inte det är direkt, men någonstans så tycker jag just det här, nu när man märker att hela världen kan vidta åtgärder. Alltså vi kan leva, alltså vi kan skippa de här resorna. Och vi kan, alltså jag menar, allting som vi har sett nu att vi gemensamt kan göra. Mm. Om man nu skulle tänka att okej, okay, men klimatet till exempel som ett större hot. Om man nu tänker sig liksom att det här kan man se som ett genrep inför att vi kan... Så här, vad kan vi åstadkomma tillsammans? Att det skulle kunna vara så. Jag menar, vi ser att det är möjligt. Så det är ju liksom bara en så här vision. Tänk om det skulle vara så. Att det skulle kunna, men det är ju en tydlig grej att man tänker att den här kollektiva kraften, den finns ju där. Den är ju inte en utopi. Nej. Men det är ju det. Alltså, vad är det som krävs för att vi ska handla? Och då är det ju också att vi måste tro på någonting och vi måste ha en känsla för att det går och att jag menar, om jag vet att du också handlar och du också och även i andra länder så gör man ju det och man känner att man är en del av det här gemensamma. Men om man inte vet om andra också gör det så kanske det inte blir att man, då kanske man inte handlar. Mm. Hur tänker du sen? Nej, jag tycker det är jätteintressant och jag tänker på att alltså, den typen av etiska frågeställningar som du lyfter nu är ju så extremt svåra för just vår tid. För förr i tiden var det ju så att om jag gjorde en handling så såg man resultatet direkt av den. Ja. Men växthuseffekten till exempel, det är ju ett exempel på att om jag slutar att köra bil så kommer inte det spela någon roll alls. Ja. Eftersom alla andra miljarder gör det. Mm. Och då är det mycket svårare att liksom, jag kan inte se direkta konsekvenser av mitt handlande på det sättet. Och det är ju det som, men vad coronapandemin har lärt oss, det är att vi faktiskt, om vi vill så kan vi faktiskt åtgärda mycket, mycket mer än vad vi tror. Vi kunde ställa om så snabbt. Ja. Det är ju fantastiskt egentligen. Men sen är det ju sorgligt att vi som människor är så att om inte katastrofen är här och vi känner den så här tätt in på oss så är vi inte, så kan vi inte handla. Men om katastrofen ligger där borta så är det som att... Det där är ju så extremt spännande. Varför har vi så svårt med avståndsbedömning? Ja. Alltså det är jättekonstigt. Det. När det liksom bara flyger in information, folk så som så här, håller upp papper så här, det här kommer att hända, så är det den där avstånd, det är ju jättemärkligt. Ja. Och så skäms man att man är vuxen och är en del av det, och så kan, som om man ser Greta Thunberg som liksom
ska hon som ungdom liksom stå och strejka och få hela världen med sig, vi som vuxna? Mm. Och det är en maktlöshet också, för man är ju själv en del av det. Man är ju själv en del av den här världen, så att det är ju ingen som är fri från liksom, skuld, tänkte jag säga. Det är ju något sådär med det här rummet som gör jag skulle vilja ta som ett, jag vet inte om du hinner få med det här, men det kan bli bonusmaterial. Eller sätta på mig en stor hatt. Nej, men så här, jag bara tänkte på att egentligen kärlek sitter ihop med tröst. Och konst kan ju verkligen ha den funktionen. Om det är sen att gå och skratta åt en komiker eller gå på en utställning, så kan det också ge en tröst av att jag inte är ensam eller någon ser mig eller jag tillhör en, jag kan se mig själv i en kontext. Så att kärleken må vara en sak, men den stora delen som jag kan som känna själv när jag är en konsumerar kultur, så handlar det som just om tröst. Om det sen är att stå vrida det röda huset på Alma Löv med min 8-åring. Min favorit. Sådär. Det verket som heter familjeterapi, och som man vevar i det så snurrar huset. Sådär. Det älskar det. Så vi brukar springa dit och så snurrar vi den. Och så är vi nöjda. Ja. Men jag menar bara på att det ger ju tröst. Mm. Vi måste nog snart avrunda. Vi måste säga någonting om tröst. Men gärna. Jag tycker det här är jättespännande. Men jag pratade om tro, hopp och kärlek förut. Och det är ju en klassisk episk text i Nya Testamentet. I första Korinthierbrevet 13. Tro, hopp och kärlek. Dessa tre, men största av dem är kärleken. Men det som är intressant i den texten, och som ingen tänker på nästan, det är att när Paulus ska beskriva kärleken, så gör han det med 15 verb. Kärlek är någonting man gör. Apropå det vi pratade om tidigare här. Alltså det är att agera, inte bara prata en massa snack. Utan faktiskt göra saker. Kärlek är handling. Apropå det vi pratade om. Jag bara slog mig nu. Jag tror att vi slutar där. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Tredje programmet i den här serien Livet värt att leva om kärlek. Och det var ju spännande, Sören och My Andrén som är diakon i Karlstad pastorat. Vad säger ni? Det är så roligt att lyssna på passionerade människor som, där det verkligen tänds i blicken. Antingen är flammare riktigt eller så är det en liten glöd sådär. Och det är livet värt att leva för mig. Att få lyssna på människor när de verkligen visar sig. Det är passionerat. Och jag tänker Malte, men också Karin Petterssons berättelse, det här att kärlek faktiskt inte alltid är det här enkla, okomplicerade, utan att det faktiskt ganska ofta handlar om att det, som jag sa förut, att det är verb. Det handlar om att göra saker, det handlar om att jobba på det, och att det inte alltid är enkelt. Livet är inte alltid enkelt, men att det kan finnas väldigt mycket kärlek där trots det, eller just på grund av det kanske. Hur tänker du där att kärlek är något man gör? Hur då, och hur gör man kärlek? Man måste hitta det i sig själv och i sitt eget liv, tänker jag. Och är man så väl privilegierad som jag som får arbeta i kyrkan, så är det ju tjänsten för nästan. Tjänsten för min medmänniska, det är ju kärleken. Mm. Och det är väl inte alltid att andra skulle säga att den här diakonen, hon älskar alla. Men ändå i tjänsten så kan man få göra någonting för någon annan. Lyssnandet, det aktiva ibland, att verkligen se till att något blir gjort eller så. Och att bara vara med. Det tycker jag är kärlek. Mm. Jag tänker att de här tre programmen, om man nu har haft lyckan att få se alla tre här, att de har handlat både om liksom vikten av att lugna ner sig. Vi började med Per som liksom upplever hans nya påtvingade lugna liv. Och vi har pratat om ensamhet och liksom att det här att vi har av pandemin, kanske många har fått lära sig att vara lite mer lugn i sig själva. Och så handlar det också om det här med ambition. Ja. Att göra, så det finns inga enkla svar. Att det är liksom att vara ambitiös, att ge av den kärlek man har, och att den då liksom blir flerfaldigad säkert. Och det är just avvägningen här då. Att försöka ha balansen i att det är det kanske det handlar om. Och personen som är så viktig. Och den finns ju i kyrkan, och den finns i våran stora berättelse som påsken mynnar i. När vi pratar stilla veckan med personsandakterna, så är det ju där det finns. Det är ju där kärleken är. Det här är alltså slutet på Livet värt att leva i år. Vi avrundar med musik med Annika Törnqvist och pianisten Daniel Karlsson.
Something